kulturen er jo jätteviktig för Arvika. Vår besöksnäring bygger väldigt mycket på kultur. Och det ser vi på våra svenska gäster. De flesta kommer ju faktiskt hit för vårt rika kulturutbud. Och kulturen stärker vårt varumärke. Det är viktigt för turister, men det är också väldigt viktigt för lokalbefolkningen för att känna stolthet. Och kultur är ju en stor reseanledning. Kommunen är ju både utvecklare och finansiär egentligen, så att ett samarbete mellan aktörer, tjänstemän och politiker är jätteviktigt, och också att vi för framtiden skapar långsiktiga mål. Modell A har ju varit ett projekt där vi har identifierat behov inom besöksnäringen eller kulturturismen. Och dels gjort någonting åt behoven. Det har varit mycket hands-on och vi har fått saker att hända, tycker jag.